Kommer du att pesa mig? Man pesar dig. Far inte före, jag kommer efter dig. Linkar det? Lyser det? Den lyser. Den är på gång. Vi är på G. Okej, sätter vi på klockan. Och sen när man släpper upp så... så far det. Jo. Thank you.
Ahem.
Hello. Oh.
Mm.